Alla de boende som inte evakuerats inom en radie på 200 meter uppmanas nu hålla sig inomhus efter att en gasläcka inträffat i Åkarp norr om Malmö. Läckan skedde sedan man i samband med ett vägarbete kommit åt gasledningen som grävdes av. Det ska handla om naturgas, en lättantändlig gas, men som dock är ofarlig att andas in.